Tillbaka på svensk mark. Efter några veckor i Nederländerna med oförglömliga minnen. Dock ser prognosen för kommande dagars fisk riktigt dåliga ut. Ovädret slog till som en blixt från klar himmel. Och vi vaknade upp till ett tufft väderomslag. Som förmodligen skulle sätta alla våra förhoppningar på prov. Nu var det bara att gilla läget. Fiska ska vi göra. Och gäddfisket ligger på schemat. Ja, känns bra. Kommer vi ner till slut i alla fall. Grejerna verkar att funka, så är ju steg 1. Vilket väder vi har hemma i Sverige. Vi åkte på en snöstorm. Jag har tagit med mig Danne och Sebbe för lite storgäddsfiske. Och ja, det var på randen till att vi ställde in. Det har varit kaos i trafiken. Det har varit mycket bilar, lastbilar som har legat i diket. Vi har några dagar. Och traditionellt storgäddsfiske. Guida er lite genom dagarna. Hur vi tänker. Hur vi kommer leta efter gäddan. Och framförallt så kommer jag prata lite om Okumas Komodo Baitcaster genom dagarna. Och sticker vi ut och sen så tar vi en riktigt stor gädda. Nu drar vi. Det är lite stökigt där ute. Tack. Favorit är det pris på det här? Ja, eller hur? Det var bra pris ett år sedan vi nästan dog, ska vi se. Det går bättre idag. Om man skaffar sig lite mod igen, jag vet. Stöddig och jävla man blivit. Det kommer ju snö också. Visst fan gör det det? Ja, nu det är kritvitt ju. Nu blir det bra jävla rart det. Vad fan? Åt helvetes Det är jävlar. SMH jag älskar. Det är ju helt vitt. Du tittar de arga jävla vassa topparna där bort. Nu Mats, nu blir det blött. Jäkla krig att ta sig över den där fjärden, det kan jag säga. Men vi är framme, första spotten. Det blåser rejält, det snöar och det regnar. Och det är kallt, va Danne? Ja, det är inte varmt, det kan man inte säga. Men ja, för fan. Det här Vi blir nog... själv i alla fall. Ja, vi är jäkligt själv på sjön, det kan jag säga. Förhoppningsvis så återkommer vi väl med en fisk. Eller tror du vi blankar? Tar vi en 10 på de här dagarna, då blir det snöbad vid rampen. Är ni med på det? Den som tar 10 badar. Ja. Inte alla. Nej. Inte alla, den som tar han badar. Den som tar 10. Ja, jag drar aldrig någon så jag är på. Då kör vi på det. Ja. Det är jag på. Det är challengen. Vi har fan aldrig fått så många 999 någon gång. Fy fan. Väger de gärna själv också. Ja, 999. Ja, Våran taktik för dagen när vi fiskar på det här sättet, ett sjökort på sådana här stora sjöar är jäkligt fördelaktigt. Och då lägger vi upp fisket så att vi kollar på sjökorten, så har du de stora fjärdarna längst ut i sjön, kan man säga. Och följer man då sjökortet så ser du de här olika stegen in i de grunda vikarna. Då har du första, som vi kallar första steget då. Det är mot de första grynnorna längst ut innan den stora fjärden. Kan fiskas allt från 12 till 8 till 6 meter. Nästa steg, längre inåt, in mot land, in mot vikarna. Det kan vara passager in emellan första steget och andra steget som man fiskar. Strukturer, åsar. Så kommer nästa steg, då blir det oftast ett till grymparti. Och så vidare och så vidare. Hela vägen in i den grunda viken. Så då jobbar vi oss utifrån och hela vägen in. Någonstans under dagen så brukar oftast man hitta någon form av aktiv fisk. Ibland är det, som vi alla vet, segt såklart. Men någon jäkla gädda ska vi väl ändå pilla upp. Nej. Vi kan väl uppdatera att vi kommer inte fiska riktigt alla steg idag. Vi kanske hoppar över steg 1 och 2 då. Av tekniska, jag får säga, lite vädergudar som sätter krokben för oss där då. Andra stegen kan vi fiska. Ja, att vädergudarna satt krokben, det var ett som var sant. Det var ruskigt kallt. Snö och regn som piskade om vartannat.
Ja, förhållandena var minst sagt rejält tuffa. Fisken vart lite som väntat bortblåst. Vår sista förhoppning under en dag som den här utan resultat blev de sista kvällstimmarna, då vädret med lite tur kanske kunde vända. Kyssas här i solnedgången eller vad tänker vi? Kom och tungrulla mig nu här så ska vi se. Vi har gjort ett sista stopp för kvällen. Sen får vi kriga på i 2 dagar till. Mycket vind, kallt snö och allting. Ja, ni är med på noterna. Men vi tar ett par sista kast innan solen går ner på ett par schyssta skär här. För att se om vi lyckas ta hon. Fy fan vilket jävla Vad sjukt. Vilket hur. Men du, hon är tur. Men det är ja. Bra. Bra. Nu tar vi den. Den är lång. Satan. Vilken orm! Skojar du eller? Fan, vi har 2,5 grader i vattnet. Det är helt Fan, är det sinnes. möjligt? Det jävlar. Men det är en lång fisk. Det är en lång alltså. satan här. Smitteböld! Den är böldsmeka. Jag dör. Jävlar. Jo. Den här är läkt. Bra skalle alltså. Det är typ 110 där. Ja. Boomshad. Men det var ett bra hugg. Ja. Helt sjukt alltså. Jag var inte förberedd på utlekt fisk. En lång gädda i alla fall. Jag vet inte, i det här kalla vattnet. Jag trodde ändå att det skulle ha stannat upp. Så här. Boomen. Riktigt fin kedjig från storm. Vi har några riktigt fina fiskar på den här sista 3-4 veckorna faktiskt. Ja, det är helvete. Du den här, jag får inte upp. Såg jag på ett fisk? Nej. Såg han bra ut? Det är en bra fisk. Jo, det är en bra fisk. är Hoppar säker. du bak Sebbe? Det är säkert en snip. Det är en bra fisk. Det här är 2. 3. Det är en bra fisk. Nej. Jag tänker inte bada jag. Det är helt stumt i spöet. Händer. Det här kliver säkert av för det. Med mitt jävla flyt där i liv. Jag kommer med lite. Kom bara. Den där är inte lek. Fan, där kom den. Det kan man. I rätt kondition. Nej, inte bada. Nej. Den är fan. Den är för kort. Nej du, jag tror Jag tror bada. det är 9. Nej, jag tror det är en bad ja. Jävla leken om döden. Åh, vad sjukt. Fy fan du. Är det en badare? Det är på gränsen där. Det här är fan på gränsen. Vad sjukt. Åh, vad stört. Den är så jävla kompakt. Alltså det är kloss är det bara. Det måste fan vara va? Den är alltså det. Ja, det är helt sjukt. Så jävla Vilka sugga. jävla proportioner. Åh, vad sjukt. Satan. Det måste nästan vara alltså. Det kan inte vara något annat. Ja, det är- Jo, det är, ja, det den är- är tillräckligt lång. Ja, Ja, det är ja. lätt. Det är inte ens diskussion. Det är Nej. nästan 11 nu. Jo då, det är bad. Det badas. Jävlar. Mycket på 10-3 där. Nej, fan. 11-3. 11-3, ja förlåt. Jag får lägga på ett kilo. Försök inte smita undan baden nu. Ja, det är fan, ja, 11-3 skulle jag fan säga. 11-3, så det med. betyder 10-7. Ja, 10. Fan vad kallt. Det är bad så in i helvete det här. Jävlar men vad jävla gött med en liten pussare i båten. I man här då. Men du, titta ryggen. En jävla kärlek. Fy fan vad gött. Den där satt fan som en cricketklubba vid skenbenen i alla fall. Det gjorde den. Ja, den satt så långt inne den där jäveln. Men den jävla kombo. Åh! Vad gött. Vad fan, det visste jag inte. Jag får fan ta vaniljbull. Det var en lång burk för fan.
Jag ska bada. Men du, vad varmt och skönt. 2,4. Jajamän. Vilken jävla ångest att bada. Det är jättekallt där. En 2. Den 2 kilo. Det är 2 kilo. Det är lugnt grabbar. Det är en 2. Det är en 2. Och det, alla står så här. Hela ögonen på går ju le. När spöet står så här. Man hackar ut. Ah, fy fan. Så jävla gött. Fan, undrar om det är. Åh, fy fan. Ja, ett vad. Och vilken utmaning. Men en otroligt vacker gädda fick landas. Resterande dagar innehöll det mesta i upplevelse. Men fisket var fortfarande rejält segt och det var långt mellan huggen och kontakterna. Dag 2. Kör vi. För det var ett nytt område idag så kanske vi slipper vinden. Vi var på grund och kasta ut mot djupt vatten med kärjiggar. Ja, ingen jätte men. De står... Jävlar vad han har klippt över huvudet. Oh. Jävlar vad fin han var, den är alldeles pärlemor. Ingen stor. Men jävlar vad. Ja, en vacker fisk i alla fall. Ja, du skiter väl att råka äta lite mat va? Ja, det är det. Vilket jävla slit. Ja, idag var det tufft. Idag var det krig. Du slapp bada idag, Eriksson. Ja, vad fan långt ifrån har risken att behövde det. Va? Det var skönt det. Ja, ingen gladare än mig. Det var bara synd att ingen annan fick bada. Det hade varit lite roligt. Men det var ju en fin kväll. Fy fan, skitsnack. Det är klyschiga jävla människor. Kvällen är ful, jag har slut på öl, nu vill jag bara hem. Ta mig hem. Kvällen är ful. Jajamän. Vi är inför sista dagen. Gammal sjö på vägen hit till första stoppet. Ja, det är fint. Ja, det är fint. Jäklar. Fin fisk. De är så jäkla stark och så jävla fina. Vilket hugg! Sitter. Nej, Det gädda! är fan första jävla spinngäddan i år alltså. Fy fan vad jävla gött alltså. Ja, den är fin. Lite tjockis. Men du. Ja fy fan. Det var fan första riktiga hugg i år det. 2,5 dag senare. Fy fan vad jävla gött det är att spinnfiska när du hugger. Nu är spöket Fy borta. fan vad jävla skönt. Eller hur? Betet för mig i alla fall för dagarna som ni har sett är nya boomshad från Storm. Ett shadbete, hög profil, riktigt schyssta färger faktiskt. 24 centimeter. Och vi har fått några riktigt fina fiskar på det här. Faktiskt bland annat på trolling så har vi några av våra pro-staff som har tagit riktigt fin fisk. Och jag har plockat en 9-9 på honom också. Så det är kul. Det är kul med ett shadbete igen tycker jag. Det är fruktansvärt roligt. Man kan fiska det på så mycket olika sätt. Och rullen för de här dagarna för mig från Okuma. Deras baitcaster. Deras starkaste baitcaster. Och det här är Komodo SS 364-varianten. Den finns i 3 olika varianter. En 200, en 300, alltså jag tror det finns en 400. Den är dock väldigt stor. Men 300-varianten är riktigt bra för spinnfisket. Och jag skulle säga att alltså det är en riktigt robust rulle. Det är mitt första intryck av rullen. Det är en riktig pansarvagn. Och jag låter några polare också testa och vi har kört och sådär. Och många säger likadant.
Det är liksom inget knussel, det är gediget. Rullhuset är byggt på aluminium. Gavlarna är av plast, så det är rätt skönt. Även när det är kallt ute tidig vår och sen höst så är det rätt skönt att greppa rullen faktiskt. Det här är 641 utväxling på och passar riktigt bra för all form av spinnfiske. Sen har du även en knarrfunktion på kommodon. Så vill man så kan man även köra gäddtrolling på den. Så har man knarren om man vill svida om och köra lite trolling. Men överlag så är jag hittills supernöjd. Det känns som en rulle som kommer hålla riktigt länge. Så är ni på jakt efter en bra rulle för gäddfisket så definitivt kolla in kommodon från Kymma. Det har varit jävligt kul. Det är alltid lika kul. Så är det. I goda vänners lag. Så är det faktiskt. Du har ju en spinntia alltså. Jag har en spinntia. Och den är jag glad för. Helt klart. Det som smärtar lite grann det är väl att ingen av er fick lov att bada också. Det hade känts lite bättre. Det var fantastiskt fina dagar. Idag har det varit jävla pangväder hela eftermiddagen. Idag kan vi inte skylla på väder heller att vi inte kan fiska det vi vill. Men Dagarna är över och vi har fått uppleva det mesta. Allt ifrån snöstorm till nedfallna träd till riktigt fint väder som vi har haft idag. Och som vanligt när jag fiskar med Sebbe och Danne så haglar skratten riktigt tätt. Jag har haft sjukt roligt de här dagarna. Och en riktigt fin fisk upp i båten med Sebbes spinntia. Fantastiskt fin gädda. Men nu är det dags att åka hemåt och få se nästa vecka ser vädret riktigt dåligt ut hemma. Så eventuellt så gör vi en hur du ställer in din baitcaster-video. Så det blir lite film inifrån studion då. Men vi får se. Om inte annat så glöm inte att prenumerera på kanalen. Ge oss en tumme upp. Eller är det något särskilt som ni önskar se i fiskeväg så släng in det i kommentarerna. Så ja, ha det bra så ses vi i nästa vlogg.